Vi har haft idén ganska länge om att vi ville starta en nationell orkester. Vi ville samla de bästa och mest ambitiösa eleverna från alla Sistema-program över hela Sverige. Så vi har repeterat både på Berwaldhallen och på Konserthuset. Och sen så har vi också, vi har bott ute tillsammans i en folkhögskola utanför Södertälje. För att det bidrar till lägerkänslan och att man kommer samman. Det här är också en social övning förstås, när 40-50 personer som aldrig har setts förut umgås tillsammans. Och sen har vi också haft några av de bästa lärarna i form av professionella musiker och pedagoger som har varit med under repetitionsdagarna och hjälpt till. Det har ju varit fantastiskt att känna sig så välkommen. Det betyder mycket att få vara i de här otroligt stora, fina miljöerna. Det blir mer på riktigt då. Redan nästa år så kommer vi vara i två städer, både i Göteborg och i Stockholm. Och efter det så hoppas vi på ännu fler städer över Sverige. Så att vi kan samarbeta med ännu fler symfoniorkestrar och konserthus. Umpa, okay? Pan, okay? En, two, en, e. One of the beautiful things when you do a camp with the National Orchestra, I think the most amazing part is when you not only rehearsal and practice together to get a really good level, but also time to gathering, to talk to each other, to have time, to spend time and to work intensively. That is actually what makes kids grow, not only musically, but also as a person. Bang, bang. Hey, listen. Very good, very good. Hey, taka, taka, tam. Bang, bang. We played Stravinsky, we played also music from Latin American, we played music who have Middle East sounds, and so we are really working for have difference and mix into the repertoire. Classical composers and composers who are new, so that's the most important, that we can give opportunity to new composers also. Now we not only working in social aspects, in developing the country, but also to get a musical excellence, so the kids can work in to get better and better through music. Mycket rep, långa tider, och så är det mycket så här, ah, men ta om det här, och det är samma om och om igen. Mm. Men det är kul. Så. Det är intensivt, men man märker att vi blir bättre på det. Ja, man märker som så här, i början av lägret så var det så här, ja, ah, visst, det låter väl okej. Okay. Mm. Och nu är det så här, oj, nu låter är det verkligen bra. Vi eller är det en inspelning? Att träffa så här många som är intresserade av samma grej och att få spela med dem, det har varit väldigt roligt. Och det som är roligt är att alla är så engagerade i musik också. Mm. Så man kan bara sitta med vem som helst och bara, ja, ah, det här. Och så kan man snacka om stycken. Ja. Och så kan man sen börja snacka om något helt annat. Så det är så här, mycket trevlig stämning. Det känns som att jag har känt det väldigt, alltså, under en lång tid. Ja. Även om det bara är de här tre dagarna. Igår så var det, så hade vi pyjamasparty. Då typ vi pratade och åt snacks. Det har känts jätteroligt och jättebra. Det är väldigt, väldigt coolt att få spela här, för det är en så stor och känd scen. Så jag känner mig ändå ganska nervös. Jag är supertaggad. Det är så här, oj, det här är ju stort för mig. För liksom, jag minns när jag var liten och bara satt bredvid Kungliga Philharmonikerna här uppe på scen och körde en ton och sen bara satt där. Och nu så ska jag köra en konsert på den scenen själv med stycken. Så det är så här, verkligen nice.